Då ska jag rita en linje som går genom punkten minus 1 3 och har en positiv lutning. Så Jag börjar med att sätta ut punkten x-värdet 1 och y-värdet 3. 1, 2, 3. Då hamnar jag där. Och En positiv lutning så ska den luta uppåt. Och det, jag får rita vilken jag vill. Så då kan jag välja den där linjen till exempel. Eh, jag skulle också kunna rita en linje som går härifrån. Sådär, som bara lutar lite grann. Sådär, så. Eller en som lutar jättemycket. Nu ska vi bara se så att jag hittar den här punkten. Vi kan välja en annan färg. Jag gör sådär. Så. så. De här tre är exempel på räta linjer som har en positiv lutning. Men samtliga går genom den här punkten minus ett, tre. Det som är viktigt här är att den här linjen som jag har ritat här som är rosa inte får vara en vertikal linje. För vertikal linje har inte en positiv lutning. Den saknar lutning. Så ni ser att den, den är ju faktiskt inte riktigt vertikal. Den är bara väldigt, väldigt brant. Sådär.